Stockholmsbörsen handlas svagt neråt och USA ser ut att gå mot en lugn öppning i väntan på amerikansk inflationsstatistik. Välkommen till Börskoll. Det är fredag den 27 september. Ja, de asiatiska börserna har lyft kraftigt i veckan efter att Kina levererat nya stimulanser för att stötta landets vacklande ekonomi. DI:s Felicia Åkerman berättar mer om åtgärderna. Sandvik avknoppningen Aleima investerar 330 miljoner kronor för att producera ånggeneratorrör. Detta efter växande intresse för kärnkraft. VD Göran Björkman är med oss i programmet. Och efter några svåra år ser noteringsklimatet ut att tina upp. EY:s Andreas Dahlhäll berättar mer om varför. Men först lite nyheter. Stockholmsbörsen handlas ner svagt på fredag, ner drygt 0,3%. På storbolagslistan noteras dock som sagt styrka i stålbolaget Aleima. Aktien är upp efter att bolaget då meddelat att man investerar 330 miljoner kronor i produktion för ånggeneratorrör. Detta på grund av växande intresse för kärnkraft. Och VD Göran Björkman var som sagt med oss här tidigare idag och berättade mer om vad en växande kärnkraftsefterfrågan kan göra för Aleima. Men vi ser allt mer positivt på utvecklingen av kärnkraftssegmentet. Det kommer spela en större roll globalt för fossilfri elproduktion. Flera länder tar nu beslut om att öka sina kärnkraftsinvesteringar, och vi har dessutom här small modular reactors som kommer. Och ja, helt enkelt för att behålla och stärka vår marknadsposition så behöver vi öka vår kapacitet. Och då är det så att vi har en rörverk, en fabrik som vi la i malpåse för 10 år sedan som vi nu kommer att återöppna, och det är där vi investerar. Och då med facit i hand, hur ser du på det beslutet att ni har lagt den här fabriken i malpåse som du är inne på? Ja, men det var naturligtvis rätt beslut i den tiden. Vi byggde, jag menar, innan Fukushima-olyckan så var det väldigt mycket ordrar inom kärnkraft, och vi beslutade då att bygga ett nytt rörverk, vilket vi gjorde. Och sen så hände Fukushima-olyckan och kärnkraftsmarknaden gick ner ordentligt, och då la vi det gamla verket i malpåse. Det är väldigt glad för att vi la det i målpåse, inte förstörde det och satt in en annan prund. Det har stått still sedan dess, och nu har vi en möjlighet att återuppöppna det, och det är ju jättebra. Och om du blickar framåt då lite, hur stor del av affären kommer det här att bli, det här området? Ja, men det är ju så att vi idag omsätter ungefär 1 miljard inom kärnkraftssegmentet. Vi delar inte exakt hur det är fördelat, men ånggeneratorrör är naturligtvis den största delen av den affären. Och med den här investeringen så ökar vi vår kapacitet av ånggeneratorrör med ungefär 60%. Och du får gärna liksom resonera mer kring det här kring kärnkraft. Du säger att det är en växande efterfrågan. Hur stort tror du att det kan bli för er? Det får vi se. Men vi skulle inte investera i ökad kapacitet på 60% om vi inte trodde vi skulle belägga det. Så vi ser positivt på att vi kan öka så mycket. Sen är det här en bransch som per definition tar en del tid. Men det är många länder nu som investerar mer i kärnkraft. Men även i Sverige pratar vi faktiskt om att investera mer i kärnkraft. Vi har redan idag en väldigt god orderstock, så vi är belagda många år framåt. Men jag ser väldigt positivt på utvecklingen av kärnkraft. Ja, Telia och Tele2 faller tillbaka på börsen efter att Handelsbanken sänkt sina rekommendationer för aktierna som har gått starkt på slutet. Uppsidan är nu begränsad, menar banken, och skriver bland annat att vi tar en andningspaus inför rapporten för det tredje kvartalet om Tele2. Och ytterligare en duo sjunker efter sänkningar. Det handlar om Stockholmsbörsens två stora teknikkonsulter, nämligen Sweco och Afry, som båda handlas ner på fredagen. Pareto ser begränsad uppsida i Sweco efter gårdagens rekordnotering av aktien, och Nordea ser flera hot mot Afrys marginaler framöver.
Däremot stiger IT-konsultet Knowit på börsen. Detta efter att ha vunnit den nya upphandlingen om nya ramavtal med NAV. Detta är alltså Norska Arbets- och Välfärdsverket. Det här förnyade avtalet har ett uppskattat värde om totalt 3,5 miljarder norska kronor över 4 år och leverans ska ske i nära samarbete med ett fåtal huvudpartners. Ytterligare 2 parallella ramavtal kommer att offentliggöras senare under 2024 enligt bolaget. Och så stiger även Autoliv efter att Handelsbanken i en kommentar skriver att bolaget kommer att gynnas av att den globala fordonsproduktionen tar fart igen under 2025. Detta efter ett 2024 med svag produktion. Handelsbanken upprepar sin kortsiktiga köprekommendation och sin långsiktiga rekommendation Outperform. Riktkursen på $165 på 3 års sikt indikerar en 75-procentig uppsida. Jag ska säga det också att även Volvo Cars lyfter på denna rekommendation. Och vi går vidare i programmet, för kinesiska stödåtgärder har fått fart på börserna. Men frågan är hur länge glädjen håller i sig. Vi pratade tidigare med DI:s Felicia Åkerman om varför insatserna görs och vad det kan betyda för ekonomin. Ja, men först så kom centralbanken ut i början av veckan med ett antal olika stödåtgärder och liksom ganska tuffa formuleringar kring som hade liksom tydliga signaler om att man gärna vill se en botten nu på börsen och man vill se en botten på fastighetsmarknaden. Så de sänkte ett antal räntor, 7-dagarsräntan och 1-årsräntan, de 2 viktigaste. De sänkte också reservkraven, vilket är en så klassisk grej som de gör. Och så flaggade de också för att vi kan göra mer om det behövs. Och det blev lite så här. Det var lite positiva reaktioner på det, men inte så stora egentligen. För det som alla har väntat på i Kina är finanspolitiska åtgärder. Mm. Eftersom problemet som de har är liksom att det är väldigt, konjunkturen går väldigt knackigt för att sentimentet är helt nedtryckt på grund av den här stora fastighetskrisen som nu har pågått under flera år. Mm. Och att man fortfarande inte riktigt har lyckats ta tag i det här överutbudet som finns ordentligt. Men sen kommer politbyrån ut någon dag senare och håller en presskonferens, vilket de ofta gör. Men den var väldigt ovanlig för att de, dels timingmässigt, att de valde att signalera saker kring ekonomiska politiken nu. Det brukar man inte göra under ett normalt år, så gör man inte det. Men också hur de formulerade sig. De pratade om att de liksom gick ut och lovade i princip att de skulle stoppa fallet på fastighetsmarknaden. Och lovade åtgärder och tog bort en del tidigare formuleringar om liksom att balansera riskbilden, sånt som har tolkats som att de fortfarande är väldigt fokuserade på att få ner skuldnivån i ekonomin. Så att det skickar en väldigt tydlig signal om att okej, nu är finanspolitiken på väg in på banan. Liksom. Sen kanske det man hade velat se lite mer detaljer där. Det är framförallt signaler än så länge och lite uppgifter. Men för att sätta det i perspektiv, så de uppgifter som är ute just nu, och det här är inte bekräftat på något sätt än, men det är att man planerar obligationsemissioner för ungefär 2000 miljarder yuan. Och det är ungefär hälften av det stora stödpaket som man gjorde under finanskrisen. Okay. Så det kan sätta lite i perspektiv vad vi pratar om liksom, i storleksordning här. Sen också det som är ute är att de här pengarna skulle då användas både till att stimulera ekonomin och att hantera skuldfrågan på lokal nivå. Så att så här, hur mycket av det som kommer in i liksom att faktiskt få igång hushållskonsumtionen igen, att sparka igång systemet, det vet vi inte. Börsreaktionen just nu verkar ju vara att i princip allt det här kommer användas för stimulansåtgärder. Och det tror jag man kan vara ganska säker på att det inte kommer vara. Men hur balansen ser ut, där behöver vi mer information. Ja, okej. Okay. Ja, men för vi har ju sett att de här signalerna i alla fall i kombination med amerikansk makrodata har fått fart på börserna. Tror du det här kan hålla i sig liksom nu till året är slut? Eller liksom vad? Det beror ju på hur mycket mer info vi får. Mm. Jag tycker att det har varit väldigt mycket jämförelser med Mario Draghis väldigt så här, kända whatever it takes ögonblick när han liksom ställer sig upp och försvarar euron. Den här som man gärna använder vid alla tillfällen när någon ska visa på en vändpunkt i ekonomin. Jag tycker att faktumet, varje gång någon drar fram den jämförelsen, om det finns en diskussion om huruvida det är ett sånt ögonblick eller inte, då är det inte ett sånt ögonblick än. För att Mario Draghi fick väldigt mycket kritik, men ingen ifrågasatte honom i det ögonblicket. Det var just därför det funkade. Så att så här, det är nog inte riktigt. Det är genuint ganska svårt att säga just nu, för vi måste veta mer. Vi måste veta hur stort paketet blir, vi måste veta hur mycket av det som går till direkta stimulansåtgärder. Också hur de riktar sig spelar roll. Liksom. Och sen,
den informationen, när vi får den så kan det nog hålla i sig. Sen ska man komma ihåg att nästa vecka är det stora helgdagar i Kina och det är stängt. Det kan vara någonting som bidrar till att driva på ganska mycket nu. Folk vill in innan det har stängt. Man vill liksom känna att man kommer innanför dörren innan dess. Så det kan vara en faktor. Och för Kina då? Alltså, är de här åtgärderna rätt för liksom nationen? Kina behöver finanspolitiska stimulanser här. Det har pratats om det länge och det har varit förvånansvärt att det har tagit så lång tid, tycker jag. Kruxet i grunden för de kinesiska myndigheterna är att man har ett kortsiktigt problem, vilket är en väldigt svag ekonomi. Det är ett stort problem för omvärlden också för den delen. Kina är ju en av världens viktigaste ekonomier såklart. Men de har ett långsiktigt problem med skuldsättningen som man har varnat för under lång tid och som till slut briserade i den här fastighetskrisen. Och att hantera båda dem samtidigt, de kräver ganska olika åtgärder. Det är genuint svårt, men nu har det gått så pass lång tid och man har liksom en deflationsspiral som är så destruktiv att någonting got to give. Någon måste göra någonting. Centralbanken kan uppenbarligen inte klara upp det på egen hand. Då behöver man de här åtgärderna. Så att ja, i grunden jättepositivt att vi får finanspolitiska stimulanser i Kina. Vi får se hur stora de blir, som sagt. Ja, telefontillverkaren Doro budrusar efter att norska Explora Technologies har lagt ett utköpsbud som styrelsen råder ägarna att tacka ja till. Budet värderar Doro till 834 miljoner kronor och aktien stiger omkring 35% till strax under budkursen på 34 kronor. Och Love Strandberg som är chefredaktör på Privata Affärer gästade tidigare i morse och sa så här kring budet. Det är ett ganska intressant case faktiskt. Jag tittade på det rätt mycket i somras efter Q2 som var, tyckte jag var bra, men de flaggade för lite svagare orderingång som CFO:n sen tonade ner. Efter det gick den ner från till 21 ungefär, så låg den här väldigt länge, 21 kronor. Sen gick den upp till 28, så den fick en väldigt rush här inför nu. Den har tappat lite de senaste dagarna. Men där, du har fått in ny vd, ny styrelse i många delar. Bland annat Sebastian Ernroth som jobbade med Gabriel Urwitz i Segula som har gått in väldigt framgångsrik rikskapitalist. Och det har varit extremt billigt. De har haft stor kassa, de har nya produkter som ska komma ut nu. De har ju både liksom paddor och klockor och ska ha även övervakningskameror, så här dörrklockor som man kan se vem som ringer på. Och så där. Så det, när jag tittade på det så var det typ EV EBIT 5 eller någonting på i år. Så att det, var ju, det är fler som har sett att det är extremt billigt och plockat upp det. Jag tror att får de det på 34 så är det kanonaffär även det. Ja, och Novo Nordisk sjunker med omkring 3,5% på fredagen och pressar därmed ner hela Köpenhamnsbörsen. Den danska läkemedelsjätten är inne i en tuffare period och sen förra fredagen då en ny studie kring en tablettbehandling mot fetma ledde till besvikelser på marknaden. Och nu varnar analytiker från bland annat JP Morgan för en svag kvartalsrapport. Aktien är ner med 10% den senaste veckan och sen toppnivån i juni är kursfallet drygt 20%. Och aktien handlas nu på lägsta nivån sedan februari. Men vi går vidare i programmet, för räntesänkningar och börsrekord borde gynna IPO-klimatet. Men det finns risker på horisonten. Det här menar Andreas Dahlhäll som är partner och ansvarig för noteringar på EY. Vi har en längre period, i princip 1,5 år av torka på noteringsmarknaderna. Jag tror att räntesänkningarna är superbidragande faktor till att vi ser aktiviteten öka. Även så naturligtvis att inflationen är på väg då att få bukt med egentligen. Mm. Så vi tror väl egentligen på ett starkt första halvår 2025 snarare än en dramatisk förändring nu under 2024. All right. Men hur ser liksom pipen ut då? Liksom bolagen som kommer till er, vad är det för typer som vill till börs nu? Tydligt skifte om vi jämför med till exempel prepandemiska nivåer där mycket tillväxtbolag, techbolag sökte sig till börs. Idag är det mer klassiska industriella företag, lång track record på finansiell performance som räknas, bra kassaflöden. Det är den typen av bolag vi tror att investerare vill se på börs. Mm. Och vilka ägare är det då som vill sätta bolagen till på börsen? Också ett skifte. Man kan väl säga att generellt sett så sista åren så har det varit mycket entreprenörer som har sökt sig till börs, men då på låga nivåer får vi säga. Mm. På senare tid så ser vi mer och mer dialog med private equity som vill ta dialog om noteringar första halvåret 2025. Det är ett tydligt trendskifte. Intressant.
Jag vet att du inte vill prata om enskilda bolag och i synnerhet inte Klarna, men det är ju ett bolag som har berättat att de är redo för notering. Det har cirkulerat otroligt mycket rykten kring den här jättenoteringen, och det senaste är väl då att det ska ske en IPO i New York inom ett halvår. Jag tänker just den trenden då, vi pratade ju mycket om det med när Spotify noterades i New York också, att liksom de här svenska tech-undrarna eller vad man vill kalla dem, att de drar till USA. Är det liksom en trend som du tror fortsatt kommer växa? Nej, men som du säger, vi leder inom transaktioner men också inom revision. Vi är revisorer både Spotify och Klarna, så som du säger. Ger jag mig inte några detaljer, utan det får bolagen själv göra. Men trenden är ändå intressant. Tittar vi på svenska bolag eller nordiska som söker sig till de amerikanska börserna, de kallas för FPIs eller Foreign Private Issuers, det är inte så många bolag. Idag har vi kanske 8-9 sådana bolag noterade i USA. Och vi såg AIM Sports gå till den amerikanska börsen helt nyligen. Finst bolag inom sportverksamhet. Och historiskt har det nog varit väldigt mycket life science, alltså bolag inom hälsosektorn som har gått till USA, men också tech då, som du är inne på. Så vi tror att det är en trend som absolut kan fortsätta, men det är inte så många transaktioner att det går att utläsa statistik och gissa kring det, skulle vi säga. Ja, hörni, helgen närmar sig med stormsteg, men det finns mycket att se fram emot även nästa vecka. Bland annat Skistar-rapport och amerikanska jobbsiffror. Helena Johannes Magnusson har alla detaljer. Nästa veckas höjdpunkt får vi ändå säga är NFP som vi får på fredag. Men vi tar veckan från början, för det bjuds på en hel del ny marknadsdata. Efter omfattande kinesiska stimulanser så inleds veckan med Chassins industri-PMI för september. Senast kom inköpschefsindexet in precis över 50, som markerar en upp- eller nedgång i konjunkturen. Nu väntas indexet tillta och landa på 51 enligt Trading Economics prognos. På tisdag så får vi även industri-PMI för Japan. Likaså får vi Swedbank Silvs industri-PMI på hemmaplan. Senast kom indexet in på knappa 53. Och trots då att siffran kom in över 50, som indikerar expansion, så poängterade Jürgen Kennemar, som ansvarar över den här analysen, att sommarmånaderna är mer volatila och att indexet ändå har stannat av sedan i maj. Vilket han då menar tyder på att återhämtningen i den svenska industrin har tappat fart och att tillväxtutsikterna har försämrats. Nu väntas indexet backa tillbaka till 52 enligt Trading Economics prognos. Ja, dessutom så börjar vi försiktigt smyga oss in i en ny rapportsäsong. Men innan den drar igång på riktigt så kommer Skistar med rapport i sitt brutna räkenskapsår. Det är dock deras sommarmånader som ska rapporteras, vilket inte är bolagets viktigaste. Men vi får också utsikterna för vintersäsongen. Och inför den här säsongen så har bolaget redan nu höjt priserna med närmare 6%. Samtidigt som man nu kommunicerat en förväntad intäktsökning på 5,5%. I de senaste rapporterna så har bolaget fått en boost, inte minst med tanke på utländska turister, när då både den svenska och den norska kronan har varit billig. Ja, vi får även ISMs industri-PMI på tisdagen. Senast kom inköpschefsindexet för industrin, som vi ser är den här svarta linjen. Den kom in något högre än juniutfallet, men fortsatt under 50 då, som indikerar tillväxt. Ja, en faktor kan vara att höstens presidentval, som eventuellt leder till något mer avvaktande inköpschefer. Nu väntas industri-PMI öka marginellt, medan tjänste-PMI som ligger betydligt högre väntas backa marginellt när den mätningen kommer på torsdag. Men innan dess Volvo Cars månadsförsäljning, vilket kan bli intressant i förhållande ju till att vi har en trög utveckling i fordonsindustrin. Inte minst med tanke på Mercedes-Benz som vinstvarnade alldeles nyligen. På torsdag får vi även tjänste-PMI för Sverige, likaså i Japan. Ja, men veckan avslutas sen då med non-farm payrolls, alltså antalet nya jobbtillfällen i USA, utöver då jordbruksmarknaden. Fed har ju börjat rikta blickarna allt mer mot just arbetsmarknaden, snarare än inflationen. Och den oväntat låga siffran som vi fick i juli bidrog ju till börsturbulens. Siffran i augusti på 142 000 fick ett svalare bemötande, och nu väntas den här siffran sjunka något.
En spännande vecka framför oss alltså. Ja, börsen har förstärkts här under vår börskollsängning och vi handlas nästan kring nollan från vår minusstart. Kanske blir det PCE-siffrorna från USA om bara några minuter som fäller avgörandet. Ja, finns hopp om en grön stängning till fredags av en alltså. Jag önskar er en fin helg och så ses vi nästa vecka.